Nu är det snart dags. Och äntligen fysiskt. Så hjärtligt välkomna till årets näringslivsdag. Cecilia, hur förväntansfull är du? Jag är jätteförväntansfull. Titta ut, solen skiner, det är den 19 oktober och vi är tillbaka med full kraft. Det vill säga lunch, fika, after work, alltihopa. Det kommer bli toppen. Det är faktiskt mitt 10:e år på näringslivsdagen. Och programmet idag, ja, mycket allvar faktiskt med tanke på hög inflation och så vidare. Vi har valt att lyfta Olof Manne tidigare i programmet och det tror jag blir en väldigt bra start. Sen som vanligt inspiration, Nils van der Poel är här, Magnus Helgesson. Behöver inte berätta mer. Evelina, näringslivsdagen, vad ser du mest fram emot? Nej, men dels är det väldigt trevligt att mingla runt och sen är ju såklart föreläsningar väldigt spännande också. Vi kommer prata om förutsättningar för näringslivet utifrån en kommunal vinkel kan man säga. Hur kan kommunen skapa förutsättningar för näringslivet att utvecklas? Jag pratade om vad det här innebär för företagen när det gäller de här förändringarna vi ser i ekonomin kan man väl säga. Va? Och försöker lyfta ner det lite mer till vad gör man som företag så att säga, väl hur det här påverkar. Olof Manne, välkommen hit till vår näringslivsdag ännu en gång. Tack. Vad ska du prata om idag? Jag ska prata om de problem som ekonomin nu går in i, men då framförallt hushållen. Och det blir ju en blandning av räntor, energipriser, matpriser. Men också att det faktiskt skapas en del goda trender utav den här krisen som vi nu är på väg in i. Då glöm inte bort att har man ordning på kassan och en sund balansräkning så kommer vi också in i en period nu som kanske håller på till nästa midsommar där man, om man har tur, kan göra sina bästa affärer på 10 år. Jag tycker det ska bli spännande att höra vad Nils van der Poel har att säga om livet. Mina damer och herrar, han är här. Nils van der Poel! Hej Nils, välkommen hit. Tack så jättemycket. Jag ska prata främst om drivkrafter och motivation och hur man kan liksom odla dem och få dem att växa och liksom någonstans utgå från min egen historia i den berättelsen. Det betyder att mod är den viktigaste av mänskliga egenskaper, för att det är grunden för alla andra goda egenskaper. Jag har tolkat Nils föredrag här, en abstrakt akvarell där jag vill illustrera den känslan som jag får när han pratar om hur han tar sig an sin dröm och utmanar sig genom den. Så med de abstrakta linjeformerna så vill jag få fram den transparenta känslan som jag tycker att han har. Känner du igen ditt föredrag? Ja, men absolut. Jag känner mig jätteärad av det här. Jag gillar verkligen friheten som du uttrycker och liksom blott som känns lite hoppfullt för mig och även det här bakgrunden som på någonstans för mig påminner om lite mål och så hög ambition. Nej, det känns jätteroligt. Vad tycker du hittills? Mycket, mycket bra. Och det var fantastiskt det här med Nils van der Poel. Väldigt intressant. Det är sköna, de där extrema människorna. Alltså. Och vad var det du fick för lärdom av honom? Det är aldrig för sent att ju. Gunilla, nu har vi bara en punkt kvar och det är Magnus Helgesson. Vad förväntar du dig av att du ska få höra från honom? Alltså jag förväntar mig ju alltid inspiration. Och framförallt nu med Nils, han var ju helt makalöst, vilken kille. Så att jag hoppas på samma inspiration denna gången. Idag befinner vi oss på Sannaps idrottsplats. Här kommer det bli ett spännande möte mellan Cecilia Sjögren och Niklas Simonsson. Men det där var väl bra. Men det är ju skillnad på bra och världsklass. Presenterar man bra, ja men då kan man ju få bra ersättning och bra resultat. Men presenterar du världsklass så kan du få precis allt du pekar på. Så tar jag 2 steg bakåt. För att ta ansvar. För att kunna. Jag vet ju inte tiden, men jag vet att det är bra. Och du har också chansen att leverera bra eller välja världsklass. Nu är det upp till dig. För mig får vi höra mycket kring entreprenörskap och attityder och vad som leder till framgång. Om man tittar på den sista rapporten som är gjorts genom ett av de större företagen i det här avlånga landet som heter IKEA. Som har kostat 8,2 miljoner att ta fram. 4 oberoende byråer har tagit fram den. 100 punkter, 39 pekar på en och samma sak. Kritisk framgångsfaktor, 39 punkter.
mångfald. Glöm inte det. Mycket visdom att ta med sig i vardagen. Hur har det känts att vara tillsammans? Det är jätteskönt. Det är tillsammans vi bygger. Då så är vår näringslivsdag slut för denna gången. Vad tar du med dig efter dagen? Oh, det är ju ett popcorn av saker tycker jag. Det är mycket att fundera på. Inte alltid nytt, men alltid värt att påminna om. Det handlar ju om människor, strukturer, kulturer. Mycket bra tips och en bra mix av input tycker jag som jag gillar. Och sen är ju att träffa människor. Kafferasten är också himla viktig. Och lunchen med. Så jag tar med mig jättemycket. Det har varit fantastiskt. Väldigt fin dag. Som vanligt är den väldigt kul och väldigt informativ. Olof Manner som stående inslag är ju obetalbar. Han ger oss mycket information och han gör det på ett väldigt fint sätt. Att jag har sett bra rekryteringsannonser och nu har jag sett den i världsklass, och då syftar jag på den filmen som Magnus Helgesson visade när man zoomade ut och in igen, och så var syftet något helt annat. Ni får leta upp den filmen och titta så förstår ni vad jag menar. Och sen tar jag med mig från Nils van der Poel att man ska sätta mål och man ska ha drömmar och man ska våga utmana sig själv, och tycker man att det är kämpigt så ska man ge lite gott till sig själv också, göra en affär med sig själv, och det ska jag göra fler utav. Stort tack för nu, stort tack för i år och på återseende. Ja, härligt att se er. Thank you.